välkomna till en ny video av Reagera på Paradise Hotel! Välkommen till en annan vecka. Egypten, men det ligger väl någonstans i, ja, utanför Europa tror jag. Sydafrika. Alltså jag vet ju vart det ligger, men jag kan inte. Alltså, jag måste ta pass på det här. Egypten ligger i Europa. Sydafrika är inget land. Så här har vi Italien längst ner, vi har Tyskland. Sydamerika är en kontinent, Sydafrika är ett land. Ett land? Oh my god, det här har vi på fel. Sydafrika är ett land, det är längst ner i Afrika. Jag har insett att Paradise Hotel är ett spel. Att man måste ha plan A, B, C, D. Men alltså han är så jävla korkad. Alltså Edin, alltså han är fin. Men han är så sjukt jävla blåst. Jag har insett Paradise Hotel är ett spel. Plan A, plan B, plan A. Ja. Men vad var det du sökte till? Vad jo, tror du? Det var inte hemliga beundrare du verkligen sökte till. Och jag kan relatera, för jag är också så här, jag vet ju att det är ett spel, men jag vill ju inte spela. Nej. Han är så här, men vad ska han göra där då? Ja, men nej, men han alltså, har inte gjort någonting annat av värde. Nej, exakt. Alltså, antingen får han ju hitta en tjej att köra med som han är intresserad av, eller så måste man ju spela. Mm. Och jag menar, jag tycker bara att det sättet han pratar på, och det är hur han känns bara så jävla kork. Alltså, skärmigt korkad, men ändå korkad. Det var nej. Okej, berätta mer. Han är bra storlek alltså. Ja, det kan vi prata om att det finns ju tre olika storlekar. Ja, precis. Det finns ju alltså liten, medel och så stor. Så att han hade ju över medel. Ja. Alltså om man säger mitt mellan. Ja, mitt mellan. Ja, men det då. Fan vad nice alltså. Storleksbeskrivningen alltså, som jag har varit med om. Det var väldigt mysigt och roligt kanske. Alltså första kvällen när vi sov ihop så vi hade ju inte sex. Men igår var det sex. Ja, det var det. Fast ingen av oss kom ju. Det är inte vanligt att det händer. Men det är svårt att ha sex här inne. Alltså det är lakanet och man kan inte röra sig. Så att, men det var roligt ändå. Vi hade skitkul och det var jättemysigt. Så, men svårt. Alltså jag kan säga så där mycket har de aldrig visat upp på dig och mig. Inte, nej. Alltså inte mig någonsin. Inte ens något annat par tror jag inte. Alltså det där såg typ svettigt ut. Alltså jag blev typ... Jag kände bara, shit, hur länge det förra fan har hållit på ett tag. Alltså jag blev verkligen börja kallsvettas. Ja, jag får ångest för dem alltså. Jo, och det här kommer ändå från folk som har haft sex. Jo, men det där är fan jobbigt. Det där var fan jobbigt, ja. De kanske var ganska generösa när de klippte oss ändå. Ja, det är jag. Jag vill skicka Jennifer långt åt helvete. Även Marcello, han borde tagit mitt parti. Dennis har gjort ett pissigt jobb när det kommer till att charma Ida. Trots att det var det hans uppgift var. Pinsamt såklart. Jag förstår inte riktigt varför han är arg. Men han tror att vi har svikit honom. Och det kommer ju sabba vår allians. Det betyder att jag förlorar. Att du stäbade han i ryggen. Jag skulle säga, jag förstår verkligen varför han är. Det är bara att han försöker göra det snyggt för kamerorna. Det är det. Han försöker få det att verka som ingenting. Exakt. För att han gick ju tillsammans med, vad heter han, Dennis. Man med killen och bara, ja, vi kommer tyvärr att ta bort dig. Liksom, tyvärr det, så är du inte kvar här. Och det här såg snyggt ut på det viset, men man fattar ju, går man lite längre, så de hade bott med varandra i 10 dagar innan. Arvid berättade, de var kompisar. Ja. Det han gjorde lätt för sig själv. Arvid, när jag kommer till buren, han bara, jag kommer skicka ut dig och Dennis direkt. Typ så här. Men jag fattade att han drev. Sen sa han, nej jag driver, jag ska skicka ut tjejer, jag är besviken, jag ska skicka ut tjejerna. Va? Varför då? Vad gör ju sådana? Han tycker att ni skötte era kort fel. Så han är lack på er sen. Alltså då ryker jag. Ja, Bettina har ju kommit till så jag kan ju... Alltså Marcello, du är så elak. Nej, jag lovar. Det är lugnt. Det var inte orsligt och orolig. Jag vet inte varför Arvid vill köra ut mig, Jennifer. Det menas att han går emot sin egna pakt. Han är hela lack för att han inte fick stanna, men någon var tvungen att åka. Men alltså jag blir så jävla irriterad, för är de helt fucking hjärndöda? Ja. När man går igen, han går emot sin egna jävla pakt. Mamma, ni gjorde det, ni tog en från er pakt, kickade alltså, ut den personen och sen säger jag förstår inte varför han är arg. Jag har ännu mindre och inte ett sägande förståelse för folk som inte kan förstå att efter de har gjort det där är han arg. Mm. Det är dubbelt. Ja. Dubbelt. Man går igen, han går
Han går emot sin egna pakt. Mamma, ni är inte pakten längre. Ni gick igenom... Ni gick... Det kan jag inte prata. Ja, men jag fattar. Det här är det sjukaste gänget korkaste. Jag har sett i Paradise Hotel. Men dumma i huvudet. Ja, för alltså en normal människa är ju bara... Ja, men, nej, men jag kan fatta varför han är arg. Ja, han åkte ut... Och de står där bara... Jag kan inte förstå varför han är arg. När man får chanser att komma tillbaka så borde man göra rätt för sig. Arvid är livsfarlig. Rinne. Va? Ja. Var fan kom det ifrån? Var fan kom det ifrån? Det hon har gjort idag, hon har tappat till det. Alltså, det är bara äckligt. Alltså, ja, men alltså, hon har gjort dem tre gånger. Jag fattar ingenting. Jag kan inte lita på Ida längre. Varje kväll vi har gått och lagt oss och hon somnat först. Det blir ingen skedning, det blir liksom inga pussar. Och det hon gör idag är att hon går och hånglar med Arvid tre gånger. Och jag vet inte, antingen är det för att hon vill skapa drama eller så är det att de har liksom... paktat ihop sig eller sagt någonting att hon ska spela till. Fast deltagare. Kan det inte bara ha att göra med att hon inte attraherar det hon attraherar av Arvid? Ärligt talat, hur jobbigt det är att kanske höra så måste ju det vara en vettig tanke man har. Eller bara fylla skoj, fest, alla hånglar med alla, för det är fucking Paradise Hotel. Kan ju vara det också, men jag menar det första jag tänker, om jag är med dig och du hånglar med en annan istället för mig. Mm. Kanske blir ledsen kan jag bli, men min första tanke är ju inte att du vill skapa drama. Nej. Min första tanke är att hon ville hångla med han och hon inte ville hångla med mig. Alltså, människor utan självinsikt, så det finns i Paradise Hotel. Fucking osäkra. Tillsammans. Man känner sig jävligt ledsen och besviken, det måste jag ändå säga. Jag måste prata lite. Det har hänt massvis. Jag känner inte på dig, men det är alltså Ida, hon är helt... Hon har strulit med Arvid fyra gånger ikväll. Alltså det sårar mig. Mm, jag förstår. För jag har ingen tillit till henne alls, jag skulle kunna kicka ut henne så här. Alltså jag blir ledsen. Jag förstår inte. Alltså, men du måste Pablo lugna också. Alltså, det också för din hjärta. Jag blir förbannad, jag hatar sånt. Alltså jag är inte så här, jag är inte kär och jag har inga känslor för Ida, det har jag inte. Vi har inte klickat på det sättet. Men vi har ändå sagt att vi ska spela tillsammans. Och om det händer en eller två gånger till, det är inte okej för mig. Så jag får... Jaha, så Arvid, så du ska inte hångla med någon Lucas, annan eller röra... Lukas. Du ska inte röra någon annan, hångla med någon annan. Du ska inte göra någonting med någon annan, för du står i par med Ida. Är det det jag vill ha? Anna, nu sjönk Lukas i mina ögon. Han sjönk som fan. Han var min favorit. Han sjönk. Får helt enkelt börja planera in vad jag ska göra och vilken sida jag ska ställa mig på. Jag kommer nog lägga mina kort rätt den här gången. Ida håller på att strula med Arvid tre gånger. Jag kommer inte kunna hålla den tilliten till henne längre. Hon har utbrott sig helt. Hon liksom är så bestämd och har sin egna åsikt. Det är svårt att säga att vi är starkt par, för jag vill verkligen... lita på henne, men hon gör mig lite osäker. Det känns som att hon litar på mig när jag verkligen försöker visa för henne att hon ska lita på mig. Och jag måste få prata med andra tjejer utan de ska bli svartsjuk liksom. Han är ändå så här. Han har inte gjort. Säg godnatt. Jag tror att Mos kommer att glida in här med den erfarenhet som han var och bara äga de här. Det tror jag också. För att de här är helt korkade. De är fan helt bortom flötet. Han kommer bara vara så här, du vet, han kommer vara så mycket mosig. Jo. Du vet, så här, schysst mot alla. Lova alla samma saker. Lova alla samma sak. Alla kommer tro att de, alltså det... Och alla kommer bara, ja men han är så snäll och underbar, ja, så jag litar på honom. Exakt. Och han bara äger er allihopa. Ja. Han är fan en sjuk spelare. Det var sjukt att han inte åkte ut. Att han åkte ut sig. Mm. Men det var ju för att mot Smile och mig så är det svårt. Och mig. Ja, såklart dig. Jag kan inte vara med dig. Nej, jag 24 vet. Timmar, jag vill också vara med andra. Jag förstår, alltså. Ja, men du får, nej, du får mot fram sig som ett freak nu. Alltså du vet, hon är jag vill vara så här, Daniela, han får dig inte att få... Får inte framstå som en freak. Det är du som får dig själv att framstå som det. Ja, ja, verkligen. Ja, ja, nej. Varför jag då? Man bara, men vem bryr sig om vart fan du var? Alltså, det finns alltså, eller andra alltså, människor alltså, än alltså, du kolla, här. Det finns ingen som har förståelse för Daniela i det här läget. Nej, jag tror jag och det finns ingen, frisk ingen frisk i alla fall. Som har fått henne att framstå dålig. Nej, förutom det är hon. Bara hon själv. Ja. Så bara se att från ingenstans och bara typ jag kan inte titta på det här. Jag orkar, alltså du vet jag blir farlig. Vad hände med vår bad boy grupp? Vad hände med den? Vi var ju fucking bra, det trodde jag. Och så har de möjlighet att fucking påverka det här beslutet. Jag såg det direkt i blicken. Dennis den fega vill inte ens möta mina ögon. Blåste ju han igen. Igen, Marcelo blåste honom två gånger nu. Och han dum i huvudet går, alltså du vet. Alltså, nu är det svårt att skylla. Nu tycker jag inte synd om honom. Nu vet ju han att Marcelo stäbbar. Och Marcelo, han stäbbar ju igen. Ja, det finns ju ingen hejt. Ingen skam. Nej, ingen skam. Nej, det är sjukt alltså. Och sitter Nina där med sin blick och tittar på mig med sina... Sen antar jag att det är Jennifer, den hela falska som har sett till så att de... Jävlar, alltså, han är så rolig. Jag älskar dock när han är arg, det är så roligt. Men se
är även här är alltså blåögd. Ja. Att han tror det är Jennifer som bryr sig. Hon har fan inte ens gjort något. Hon har inte gjort ett fucking skit. Hon har inte ens med i programmet. Nej! Det är Marcello som sitter och backstabbar i gubben. Ja. Okej, har du någon sjuk fetisch? För det kanske är en furry fetisch. Nu vet man klär upp sig till djur. Och så också till djur. Kanin, en är en kanin och en andra är typ en ekorre. Man lyfter upp svansen och så. Du, jag har inte någon furry fetisch. Nej. Det hade varit sjukt. Det hade varit sjukt. Alltså, jag blir så här. Jag blir så här. Har du pratat med mig? Du menar, då förstår man ju såhär. Ja. Men det är inte mycket girl power den här. Alltså, allas tjejer sitter och bara... Men hur ska det någonsin kunna vara girl power i Paradise Hotel? Det är det jag menar. Jo, fast jag tycker att Nina och Jennifer har mycket girl power mellan varandra. Jo. Medan jag tycker de tre andra sitter ju och stäbar ju varandra och allihopa runt omkring. Ja. Jo, så är det. Nej, det är ingen girl power. Verkligen inte. Det har jag aldrig känt att det är någon person som någonsin. Nej, och jag tycker ingen tjej har girl power. Nej. Och jag tycker samma sak som jag inte tycker någon kille. Jag tycker inte någon kille är en alfahanne. Nej, men det säger de i alla fall inte att de är. För vi vill inte påverka henne eller säga liksom vad som har varit. Utan hon får skapa sin egen uppfattning. Och jag bara kände att det var så jävla skönt att det bara löser igenom. Just nu så är det ju verkligen tre tjejer mot tre tjejer. Alltså man märker att hon har allt. För man hör hur de pratar om folk. Exakt. Hur orden ligger. Det känns som valet kommer ligga i mina händer imorgon. Men jag kommer ställa. Jag vill inte att du bara ska byta bort mig sen. Och sen ställa dig med Marcel. Nej, men det är klart inte. Jennifer kommer stå med Marcel. Ja, jo, men senare i programmet. Nej, men det är klart inte. Lyckas, du vet ju. Jag vet inte. Jag tycker du är en fantastisk tjej. Och jag har fått upp. Alltså inte känslorna för det. Men jag har fått upp typ att du får mitt hjärta att bulta lite extra än vad de andra tjejerna får. Du är väl den som sticker ut mest, typ. Jag diggar det som fan, det gör jag. Men jag tycker om dig jättemycket med. Med alla grupper, eller? Förutom här. Inte nu. Men Lukas! Alltså Lukas, du är sämre än mig! Ja. Du är sämre än vad jag någonsin har varit. Hon är med Marcello. Hej. Just nu är allt bara fucked. Ja, det är kaos där uppe, alltså. Jag märkte att Nina inte ville det där. Nej, alltså när Nina säger jag tycker om dig med, så är det inte att du får mitt hjärta bulta lite extra som han säger. Du är söt, men åh fan Lukas, men du är dum. Den första tanken. Du är söt, men du är även väldigt, väldigt... Men osmidig. Osmidig. Men fan vad söt du är. Så. Jävligt söt är det Lukas. Men ändå så... Alltså han är verkligen... Han är inte mos, jag skulle aldrig mos göra. Nej. Han är någon blandning. Han är en blandning av det mos. Jag och Steffen har inte hållit på. Okay. Det går inte att vara en blandning av mig. Jag fattar inte. Jag kommer bara ge. Vilka är det? Det är Lukas och Stephanie! Ah, så bra! Vem låg Lukas bredvid? Ida! Hans partner! Ah, den här säsongen är helt sjuk. Jag älskar det. Fan vad sjukt. Jag hann inte ens vara med. Jag hade nyss tänkt på att det hände aldrig något intressant i slutet där. Smyger hon in i sängen? Vad är det? Fan, det här vill jag se mer av. Kom igen. Hur skulle du känna om en person som inte du litar på springer iväg med din partner hela tiden? Man blir så här. Chefen frågar Daniella som blir sur för att Edin pratar med någon. Det, hennes åsikt på ämnet är väl jävlar det är solklar. Det finns väl ingen fråga om vad hon tycker. Hon går ju runt med en plansch på pannan och säger prata inte med någon. Jag blir förbannad när min partner tittar åt nord om jag står på syd. Ja, exakt så. Men på riktigt, fattar inte hon att vadå, att jag blir osäker när min partner försvinner hela tiden? Du måste prata om honom igen idag. Jag känner aggression, alltså jag blir så lack på att folk inte fattar. Jag snackar med Lukas. Säg ingenting om mig.
Jag blir fett nervös. Alltså jag blir supernervös, för jag vill inte att, jag vill ju verkligen alltså att det här ska bara gå igenom nu, att både jag och Nina är säkra på hotellet. Lukas är kanske inte superbra på att hålla tyst, men jag hoppas att bara håller käften den här gången. Det är ju alltid risky business när vi alltså när andra vet ens plan liksom. Jag vill inte åka hem. Det känns så jävla pissigt bara. Och sen typ så här veta om det också. Alltså jag vet ju om det, vad ska jag göra? Det finns inte typ ingenting jag kan göra idag liksom. Men jag känner ju också, jag har ju verkligen inte klickat med killar. Alltså inte på det planet liksom. Nej, och man vill ju inte komma till att man går fram och blir falsk bara. Nej, för att... precis. Nej, och det är så jag känner också. Jag vill verkligen, verkligen inte vara falsk liksom. Signaler på att hon ljuger där alltså. Hon drog, man vill inte gå ut och bli falsk. Nej, alltså, det vill jag inte. Det där är ett uppenbart docktecken. Hade Ida varit smart hade hon ju sett det igen. Jo, men älskling, Ida är inte smart. Nej, ingen är smart. Jag är ju ingen filmstjärna liksom. Men jag måste ju ändå försöka få dem att tro att jag kommer vara den som åker ut också. För mig så är det ju typ svårast att lämna Nina. Men hjärtat. Jag vet. Alltså det där är fan vidrigt. Det här är stel. Alltså, jag tror att det var jag som skulle... Alltså det känns så jäkla bra att man verkligen har folk man kan lita på här inne. Alltså verkligen, shit. Ja, alltså att alla litar på varandra är så jäkla viktigt. Så jävla sjukt egentligen. Ja, shit. Det går så himla bra för oss. Lukas. Alltså mitt hjärta, jag känner att jag klarar inte av sånt här. Alltså det där var så... Alltså den här säsongen är... Den är bra! Jag vet inte riktigt vad jag ska tyvärr. Ljuger! Jag kan säga så, och tror på det! Jag hade förmodligen antingen kommit skitlångt i den här säsongen eller åkt ut första dagen. Ja, för att samma här. Jag hade inte haft... Jag tror fan jag hade... Jag hade inte haft den... Hjärtlösheten. Nej, men jag hade inte haft den fräckheten att titta en människa i ögonen. Ta emot kramar! Jag kan inte det. Alltså för mig tar det emot... Alltså, även om jag vet att det är på låtsade spel, för mig känns det så här, det känns från tårna. Nina? Ja? Du valde också att ställa bakom Lukas. Stämmer. Lukas? Yes? Du har både... Han är som mos! Ja, han är exakt som mos. Alltså, jag får panik. Yes, och så ögonen. Ja, exakt! Sömniga visar igen så sjukt likadant. Och i det här läget så kommer jag... Ja, alltså det är så mycket mos över han. Hjärta. Så den jag väljer att bilda par med är... Ja, det är Nina. Han är så jag litar på Lukas. Han kommer aldrig kunna spela med hjärtat. Alltså förstå vad jag menar. Han tar den han tycker om mest. Och han är fan kär i Nina. Snälla, välj mig. Välj med hjärtat och välj mig. Fördelen med att välja Ida är ju att vi har ändå spelat tillsammans. Samtidigt så har jag sagt till Nina att hon har fått mitt hjärta här. Men att få skicka ut en tjej på min födelsedag, det känns för jävligt. Den jag väljer att bilda par med är... Nina. Vet du vad jag sa? Jag sa det första jag såg Ida. Ida kommer åka nästa vecka. Jag visste det. Han saxar på premiären förra veckan. Tyvärr. Ida, hon syntes väl lite, tog för lite plats bland killarna. Ingen verkar tycka om henne, vilket är ju synd. För hennes egna jävla Daniela höll på och bara, ingen orkar med henne. Ja, men exakt. Så det är, jag tycker det är äckligt beteende. Jag är svinbesviken. Daniela... Stefanie, Mattias och Edin, kör på. Tillit är det viktigaste. Det kan gå så jävla långt. Daniela sa att du kan åka nästa vecka. Men okej. Okay. Ida, tack för din tid där på Paradise. Alltså, vi vet ju hur det är. Så ni får ju ta det vi säger med nipa salt, men det är ju liksom så. Alltså, klass så är det så. Det var ett tufft beslut, för jag... Fan, 25 år, så ska man ta ett sånt jävla beslut just idag. Jag är väldigt tom, jag är ledsen, besviken på att jag ska fylla 25 just idag. Men samtidigt jävligt glad att jag får välja en partner som jag verkligen vill stå med. Det är nog den bästa present jag någonsin har fått under mina 25 år som grabb. Hur mår du? Tycker du att det är så jobbigt? Men gör det då. Gör det då.
faktiskt. Jag är på Jennifers sida. Gör inget, vad fan säg. Vad som kommer hända, men jag hoppas att det blir som jag tänkt mig ikväll. Borde på något motstånd. Jennifer. Ibland kanske. Ursäkta, knack, knack. Hello, vad är du? Och jag måste borsta tänderna och jag måste hämta grejer. Självklart var det väldigt så här att jag ville sova med min partner. Och sen fick jag höra att hon inte ville sova med mig. Det gör mig också väldigt ledsen, för att kom direkt till mig och säg det så jag vet om det. Men gå inte till någon annan och berätta det, utan kom direkt. Jag tar väl lite tillsammans, jag sover själv. Jo, ni får sova själv. Nej. Om ni vill prata så får ni göra det. Jag och Lucas ska sova tillsammans. Ja, nu sover vi. Nej, ni tre sover tillsammans. Nej, jag sover själv. Upp. Jag kommer upp. Sluta fucka ur. Nej. Alltså Lucas, du är så gullig. Jag hoppas han är lite... Jag är jätteglad att jag fick stanna på Paradise Hotel. Men grejen är att stå med Lucas är väldigt jobbigt faktiskt. Jag får uppfattningen att Lucas kanske vill mysa med mig och kanske... Men nu blir jag förbannad. Nu blir jag på riktigt förbannad. Han sitter här, räddar dig och din vän. Och du kan inte ens ha mage till att gå fram till honom och säga, vet du vad? Jag tycker du är supersöt, jag tycker om dig som människa. Men jag har inte samma känslor för dig. Exakt. Och om du tror att du och jag ska mysa, det kommer vi inte göra. Nej, för jag tycker om Marcello. Exakt. Du, nu sitter hon här och bara, jag tycker det är jobbigt att vara med honom. Som att han har gjort något fel. Han var väl lite på det. Det är elakt mot honom. Men han var väl lite på där när han låg och sov tidigare. Men hon sa nej och då lät han en vara. Exakt, och då kunde ju hon då tagit det snacket typ där. Bara, eller bara någon sekund efter, bara du kom, bara så att du vet, innan du väljer mig så vill jag bara säga så här. Det hade varit det bästa. För det hon... Eller nu bara, ja, vet du vad? Jag tycker om Marcello. Ja. Eller hon behöver inte ta det säkert. Hon kan gå fram till honom och säga, jag tycker om Marcello och jag skulle jättegärna vilja sova med honom. Exakt. Är det lugnt? Ja, men hon, om hon känner att hon har gett honom falska förhoppningar, även fast det inte verkar så, men jag skulle kunna förstå om hon känner så, då skulle hon kunna sagt det innan redan, för han skulle ändå välja henne. Ja. Och jag känner så här, Lucas, samtidigt han också tycker jag är lite så här blåögd, för det blir lite så här bara, ja, nej, hon är inte så med, jag blir värst besviken. Men nej, men han blir besviken för att hon pratar med alla andra om det och inte med honom. Okay, det är sant. Det är det som är så elakt. Ja, det är sant. Alltså det är rent ut elakt att hålla på så här. Men det här är så riktigt. Han är redan så här utsatt från att vara hatad från fyra andra människor. Ja, och nu kommer hans egna partner och bara... Ja, exakt. Alltså, ja, helt jävla rätt. Hångla lite och alltså göra saker som jag och Marcello har gjort liksom. Och jag vill inte göra något sånt med Lucas tyvärr. Titta, han blir ledsen. Så jag är lite besviken på Nina, det är man väl. Det är självklart att folk vill sova med varandra eftersom vissa klickar bättre. Vissa tycker om varandra mer och så. Ska jag sova i då? Naka. Ja, men det går ju inte. Nu får du vänta tills vi kommer hem. If you know what I mean. I know what you mean. Varför mår du inte bra eller? Men, Plutis. Kom hit, lägg dig emellan. Lägg dig emellan. Vad är det med dig? Jag kommer åka hit själv. Jag vill åka hem imorgon. Nej, du ska inte åka någonstans. Vad är det med dig? Jag vill åka hem imorgon. Nej. Packa min resa. Nej, du ska ingenstans. Vad är det med dig? Annas, vad... Nina och alla de ligger där nere tillsammans. Skiter de fullständigt i mig. Nej. Jag kommer åka hem imorgon. Nej, du ska inte åka hem. Nej, du ska inte åka hem. Nej, men gud, jag blir jätte... Du visar ingen tacksamhet, ingenting för det du gjorde. Det suger. Skit. Och tyvärr så kommer inte de som jag spelar med lite på dig mer. Liksom så. Nej, men wow. Tack Stefanie, när jag ligger och gråter. Jag vill bara säga att jag tycker synd om Lucas. Ja, det tycker jag också. Jag tycker synd om han. För att han gjorde ett val på hjärtat. Och sen blev han sen den personen. Den här veckan har varit bättre än premiärveckan tycker jag i alla fall. Den har varit köttig och alltså, det är skitkul att se. Jag vill säga att det här är bland den bästa veckan jag har sett i Paradise Hotel. Mm. Det tycker jag. Ja. Det här är skitkul. Det är ett riktigt bra gäng personer och med bra som menar jag underhållande. Jag vet inte om jag vill ha så många som mina vänner. Nej. Men jag tycker att
De underhåller den. Vem tycker ni borde åkt ut? Vem tycker ni gjorde rätt? Vem tycker ni gjorde fel? Och nästa vecka ses vi igen där vi gör samma reaktionsvideo. Samma jävla sak. Samma skit igen. Prenumerera om du är ny på kanalen. Puss och kram på er. Yes hands. Ska vi avsluta med yes hands? Yes hands. Åh, vad synd om Luke.